Du lyssnar till Gröning och Blomgren utanför. En podcast producerad av Svenska Epoch Times. Våra lyssnare, de har undrat, ska vi aldrig någonsin få ett avsnitt om energi? Både den där Blomgren och den där Gröning, de älskar ju ha synpunkter om energi och elpriser och liknande. Så för att bota det så har vi bjudit in en person som kompletterar oss, nämligen en nationalekonom, Mats Nilsson, med specialisering när det gäller elmarknad och liknande frågor. Välkommen till podden, Mats. Tack så mycket, trevligt att vara här. Jättevälkommen, säger jag. Nu ska ni få veta allt ni behöver om energi- och elmarknaden. Och får jag börja? Ja, varsågod. Nej, men du, först får jag bara börja, alltså, apropå inflationen idag. Mm. Då har jag funderat så länge på varför man helt plötsligt har bestämt sig för att räkna bort elpriserna. Mm. Ja, och sen har man, sa man så här i morse då, för nu blev det ju en extra hög inflation på 12% tror jag. Mm. Och då sa man så här att, ja, titta vad det här är, nu har vi räknat bort elpriserna. Och nu ser vi vilka effekter, nu lever inflationen trots dem. Och det här fattar inte jag, måste jag säga. Ursäkta, jag menar, påverkar inte elpriserna allting? Och hur kan man räkna bort? Ja, alltså, inflation som sådan är ju ett ganska märkligt begrepp, för det är ju någon form av samling av alla prishöjningar, och jag vet inte hur man kan räkna bort elpriserna. Jag skulle inte göra det, och jag hade nog, om jag hade varit regeringen, då hade jag försökt att hjälpa till att hålla nere kostnaden för elen för konsumenterna. Det har ju drivit länge. Så att jag kan tyvärr inte ge dig ett bra svar. Jag är ungefär lika förvirrad som du. Kanske på ett lägre plan. För jag har inte ens tänkt på det. Jag tycker det är så rörigt. Nej, jag träffar faktiskt, eller jag pratar med en av våra bönder, Stefan Gård. Och han hade varit till Swedbank. Och så hade de sagt så här, och nu räknar vi ju inte in elpriserna. Och då sa han så här till mig, ja, jag var tyst en lång stund, men jag tror jag skulle passa som analytiker på banken. Hur kan man låta bli att räkna in det? För det påverkar ju hela samhället, alltså ja. Företagen, räntorna. Det finns ju ingenting liksom som elpriserna inte har påverkat. Nej. Och även om de nu är lite mer stabila, så är de ju ändå mellan 33 öre och nästan 3 kronor. Mm. Så jag menar, det slår ju. Mm, det gör det. Det gör det. Nej, jag har väldigt svårt att ge något bra svar på det där. Alltså, för att normalt sett skulle man säga, då är vi vant oss vid elpriser som kanske är mellan 30 och 50 öre. Mm. Nu blir det inga tidningsrubriker om det är 1,20 en dag. Och det är för mig väldigt konstigt, och det är inte speciellt bra för ekonomin. Men inflationen är ju, det är ett konstigt begrepp i sig. Och vad man räknar in och inte räknar in. Och nu pratar man om kärninflation, och det är i allra högsta grad förvirrande. Men att de höga priserna på elen spelar roll i hela samhället, det är ju helt klart. Ja, och kan man göra så här, då kan man väl räkna bort. Då kan vi ju säga att vi inte har någon inflation. Ja, precis. Vi tar bort det som är prishöjande. Och så här, vi har faktiskt ingen inflation i Sverige. Ja, varför inte? Du, jag har sett att du är mest orolig för en aktiv regering som lägger sig i liksom elmarknaden för mycket. Men jag tänker, jag vill bara hoppa in lite historiskt här. Mm. För jag kommer ihåg, jag är så pass gammal, så jag kommer ihåg då när Sverige var det första landet i EU som avreglerade elmarknaden. Mm. När alla andra länder hade kvar. Mm. Och tyskarna kallade oss för det dummersveten liksom. Mm. Alltså, varför är marknaden så bra? För jag kan ibland tänka så här att jag har då aldrig fått rösta om att elpriserna ska ut på någon marknad. Jag har liksom accepterat det mesta när det gäller det där. Men kan verkligen marknaden ge oss bra elpriser och en bra elförsörjning? Alltså, bortsett nu, fattar du vad jag menar? Nej, jo, jag tror jag förstår vad du menar. Och mitt svar då är ju, ja, men det är väl självklart. Säger jag. Men, jag skulle berätta varför. Och då, ja, men då är det, alltså, om en marknad får bestämma och hur mycket man ska ha, då får vi för det första, så får vi inte det här att, som vi har på en reglerad marknad, alltså som vi hade på en reglerad marknad, att byråkrater har lite svårt att veta hur mycket som ska finnas till hand. Så man är tvungen att ta i lite grann. Så alla reglerade marknader, där betalar kunderna för en överkapacitet, för att det ska finnas för mycket. Nu gjorde inte det här, det tycker jag ändå man ska säga, det gjorde inte så mycket i Norden, därför att vi hade en ganska
Vi hade ganska billig överkapacitet och vi hade ganska hederliga bolag. Så den där reglerade marknaden var inte speciellt dyr i Norden. Men det är klart att det blev, allt annat lika som ekonomer säger, så blev det ju bättre och ett billigare system när vi avreglerade. Men sen lät vi ju inte den där marknaden vara i fred så värst länge. Utan politikerna, ja, man brukar skälla på elcertifikatssystemet, jag gör inte det. För det blev förhållandevis billigt och förhållandevis effektivt. Men det som hände efter regeringsskiftet 2014, där politikerna gick in och styrde bort kärnkraft väldigt handfast, fast man nu försöker förneka det då. Det gjorde ju att vi fick en produktionsapparat i Sverige. Alltså, vi fick anläggningar där det var väldigt känsligt. Det fick inte hända mycket förrän vi var tvungna att ta anläggningar i drift som är ganska dyra. Och det är ju det som har hänt, det är exakt det som har hänt. Så jag säger inte att det här är marknadens fel. Marknaden levererar, det är ännu inte mörkt. Men om marknaden hade fått vara i fred, då hade vi inte lagt ner billig produktion och gjort kraftsystemet så här sprött som det är nu, så känsligt för förändringar. Så det är väl det som jag tycker är huvudkonklusionen i hur jag tänker. Och därför när det här dyker upp, va, att vi borde ha en tvåprismodell, det har ni ju hört. Alltså vi borde ha en modell för svenskar och en modell för utlänningar. Eller ett pris för utlänningar. Så löser inte det grundfrågan. Tar man bort billig produktion på vilken marknad som helst. Det är ju som att säga till jordbruket att nu måste ni faktiskt ägna er åt dyrare metoder. För att de här billigaste metoderna, det får ni inte hålla på med. Det tar vi bort. Och då kan man inte bli förvånad om priserna på jordbruksprodukter går upp. Så är det ju. Så att, ja, vad gör vi åt det här nu? Ja, nu sitter vi här i ett par år i alla fall i den här smeten och hoppas, dansa regndans och hoppar i trädgården och hoppas att det blåser mycket. Det är det vi kan hoppas på. Jag hade en reporter som blev jättearg på mig när det var som värst. För han ringde och frågade om den här tvåprismodellen då. Och alltså, jag beskrev vad det var, jag beskrev vad det är för problem med reglering, varför det är svårt att reglera. Och i det här läget så hjälper det inte, därför att underliggande kostnader finns där. De tar vi inte bort om vi reglerar, utan då måste ju regleringen ändå betala företagen. Förklara hur det var, och så ville han ha en enkel lösning. Och så blev han jättearg när han sa att ja, men det går inte. Jag kan inte hitta på någonting som tar bort det underliggande förhållandet, att vi har lagt ner billig produktion. Så är det. Blev han arg för det? Då blev man liksom, ja men vi måste ju göra någonting. Ja, det måste vi, men då får vi titta på åtgärder vi kan göra, och då är det skatt och moms bort. Det kan vi göra. Vi kan se till att Svenska kraftnät kör kraftproduktion norr och söder så mycket som går. Det är två åtgärder vi kan göra, men vi kan inte trolla fram ny billig produktion. Det går inte. Och där, det finns någon idé om att om vi går in och manipulerar lite hur man räknar, då får vi bort det här underliggande problemet, vilket är att vi inte har kvar den här billiga produktionsstrukturen hela tiden. Och det, jag är ledsen, men jag kan inte lösa det problemet, och det kan ingen. Men du, jag tänkte på det, för att det som folk säkert efterlyser eller som man saknar, det var ju att tidigare då, när det var reglerat, då kunde ju vi konkurrera på världsmarknaden med billig el. Mm. Nu har vi, ibland undrar jag om vi inte har dyraste elen, för jag var inne och tittade på vilka subventioner till exempel Tyskland, som har den dyraste elen, ger till sina konsumenter, och det är betydligt mer än vad vi får i Sverige. Mm. Så att liksom, om man tittar på vad vi betalar, kanske vi betalar ganska mycket ändå i jämförelse. Ja, det där, alltså, nu har det ju cirkulerat beräkningar, och det är ju framförallt de som ändå vill driva linjen att det här var ju inte så farligt. De har ju börjat cirkulera det här att vi betalade ändå lägst i Europa förra året, och det tror jag är sant. Men det är var det före eller efter subventioner? För det är det jag letar efter. Jag tror att det var före. Det är före. Ja, och sen efter då? Ja, men när du pratar konkurrenskraft, pratar du, för här blev jag lite förvirrad. Pratar vi om hushållens förmåga? Eller företagen. Näringslivet, tror jag. Ja. Och då är det väl så att där är väl det svenska näringslivet ganska
Jag skulle, förlåt, nu svamlar jag. Jag tar tag i mig själv här. Jag skulle dela in det i två delar där. För att om vi tänker efter så har energiintensiv industri, de här stora pappersbruken och de här, de har vi inte hört mycket av. Och om de hade lidit, brukar jag tänka, då hade vi sett mycket debattartiklar, mycket diskussion. Och det har vi inte gjort. Så jag undrar om den sektorn har lidit så mycket. Däremot har vi ju ett företagarintervall som inte är energiintensiv, men fortfarande väldigt viktigt. Det här med bagarna och restaurangerna och medelstora industrier. Där tror jag de har blödit mycket, mycket mer i Sverige än på många andra ställen. Då kan jag berätta för dig, i Bergslagen där jag bor, så har de fått ställa in på de här stora intensiva elindustrierna, så har de fått ställa in skift på skift på skift. Mm. Och dessutom har vissa delar då, till exempel sjukhuset i Avestas, den här forskningsavdelningen, alltså som tar fram, gör alla prover, vad heter det? Ja, Lab. De har fått lov att dra ner bara för att Autocompo behövde industri, eller elen. Så det finns alltså också företag som har, men de gör inte så mycket väsen av sig. De kanske har bra avtal. Ja. Som Google och Microsoft och kinesiska staten. Jag tror också man ska komma ihåg, och det här är lite lurigt, va? För att man ska komma ihåg att när vi tänker på vad som sätter priserna, de här höga priserna, så kan det ju ofta vara, till exempel, nu tar jag Autocompo eftersom du nämnde det. Autocompo kanske har ett avtal med Vattenfall om elleveranser. Och så säger Autocompo att när priserna blir så här höga, då drar vi ner vår produktion 100 megawatt. Men då vill vi ha pengarna. Och det säger de till Vattenfall då. Och då när Vattenfall bjuder in, då ser det här ut som att det här är el som Vattenfall bjuder in. Men när de egentligen bjuder in så sätter priset, det är att Autocompo drar ner 100 megawatt på marknaden. Förstår ni hur det blir? Och det där är inte, när priserna blir riktigt höga för att du ska dra ner din produktion. Det är ju först när priserna blir riktigt höga som du är beredd att avstå från att producera. Och då får vi de här höga priserna även i Sverige. Och så säger vi att men produktionen kostar ju så här mycket. Ja, men det är inte egentligen produktion, utan vi har bett en industri att dra ner sin produktion för att elmarknaden ska vara i balans. Och det där är ju lite lurigt, men då tjänar ju de pengar, så ställer de in skiftet, va? Eller hur? Mm, men de tjänar fortfarande pengar på de här höga elpriserna. Det var mer värt än att producera. Och jag tror det är därför delvis, jag ska inte säga 100%, för jag vet ju liksom inte, jag har inte alla data, men delvis är det därför de stora, tunga energiintensiva industrin har varit relativt tyst ändå. Ja, det har den varit. Och det är de ju inte i andra sammanhang. Absolut inte. Men däremot, alla de här mellanstora, där tror jag lidandet är oerhört. Därför att vi har vant oss vid att ha billig konkurrenskraftig el, och då blir det ju desto värre. Därför att då är det en produktionsfaktor som du inte har hållit på och sparat på och gnetat på under lång tid. För vi har inte behövt i den bemärkelsen. Det är ju som om till exempel arbetskraften helt plötsligt skulle få 3 gånger så höga löner. Vi har liksom inte tänkt i de termerna när vi har... Nu har ju arbetskraften, bara för att göra jämförelsen, och jag svamlar här, men jag ska försöka göra jämförelsen. Vi har vant oss vid ett högt läge på arbetskraft, och därför när vi planerar produktion tar vi hänsyn till det. Vi har inte haft ett högt elpris som en faktor jämfört med europeiska företag. Nu ska vi helt plötsligt ta in det i kalkylen. Och det är ju en strukturomvandling som tar 10-15 år, om vi nu ska leva med det här, vilket jag inte tycker. Nej. Jag förespråkar en modell där vi får tillbaka ett balanserat kraftsystem med låga priser jämfört med övriga Europa. Och det kan vi har förutsättningar för det. Så att de här höga elpriserna är en anomali för mig, det är onaturligt. Men nu tog du ju öppna Pandoras ask här och sa att vi kan få ett balanserat system. Nu får du beskriva, nu blir du energiminister. Tala om för Ebba Busch vad hon ska göra här nu. Ja, men lite grann. För att vara rättvis mot Ebba Busch, jag tycker faktiskt att hon har börjat i rätt ände. Hon har gått ifrån det här
Hon är kvar i det kärnkraftsvänliga och de öppnar upp för att bygga kärnkraft och de öppnar upp för att bygga små och medelstora reaktorer. Här tror jag en jättebromskloss är att vi har inte en myndighetsstruktur som klarar av att ge tillstånd i det tempo som vi skulle behöva. Så jag skulle jobba ganska mycket med det. Och det är nästan så jag ibland tänker tanken att kan vi inte låna lite finnar och kanadensare för att få de här tillståndsprocesserna att funka? För de gör det ju, va? De kan ju. Vi har ju myndigheter som inte tycks klara det här. Så jag skulle jobba med den biten. Men sen tycker jag faktiskt att man måste se det andra stora möjliga kraftslaget, och det är ju vindkraft. Och de har ju sina utmaningar, och jag vet att ni har starka åsikter om vindkraft. De har ju sina utmaningar, men jag skulle också jobba med utvecklingen av vindkraft i framtiden. Jag tror att kärnkraft och vindkraft är det vi kan göra någonting åt. Sen blir det ju i min värld, om jag nu ska vara energiminister och ta alla kraftslag, det blir bisarrt om vi säger att vi har ett jätteproblem med klimatet. Och så ska vi stänga småskalig vattenkraft och medelstor vattenkraft och sådär. Ändra har vi klimatproblem eller också inte. Och då måste vi i alla fall skjuta de stängningarna framför oss tills vi har andra lösningar på plats. Nu tänker ju de här vattenmyndigheterna bakvänt. Man tänker sig att man ska stänga de här små vattenkraftverken så ersätter de med vindkraft. Men vindkraft kommer ju också med en miljökostnad. Det är liksom inte gratis ur miljösynpunkt. Så att, ja, där har väl tre snabba svar då, lätta. Men jag tycker ändå att Ebba Busch delvis är på rätt väg, måste jag säga. Men du har ju ett till förslag som är alldeles lysande, som jag skulle kunna göra, liksom, inte en regndans, men en soldans för. Det är ju att du tycker att man ska ta bort skatterna på elpriset. Ja, alltså elskatten är ju, den är ju helt fel, därför att visst, man kan raljera och säga att det var någon som fick tillbaka vad det var, nu var 700 000. Det var väl någon boende gissningsvis som hade något elförbrukande. Men elskatten slår ju mot de svaga i samhället, för alla måste ha el. Och tittar man på det utslaget, och det här har ju stora tänkare som de här Umeå-ekonomerna, Kriström och Brännlund, de gjorde ju en skatteöversyn på energiskatterna för ett par tre år sedan, en fantastiskt lättläst SNS-rapport. Och där säger ju de i klartext att ja, det är ju så, skatten är ju regressiv, den slår ju hårdare mot svagare i samhället. Och därför ska den ju tas bort. Och det blir ju också, och där, jag sitter och skrattar här i studion, nu säger jag inte, lyssnade, men det blir också så sjukt, för då säger vi ska elektrifiera samhället. Och så hittar vi på elbilsbonusar och sånt där. Ja, men bara ta bort skatten och momsen väl, så får ni ju att folk börjar använda el i förhållande till andra kraftslag. Det är ju krånglat till det så oerhört för sig. Ja, ur fördelningssynvinkel är det också så att det har väldigt mycket bonusar på elbilar och elcyklar och sånt. Och vilka är det som utnyttjar det? Ja, det är ju inte ensamstående mödrar som bor i en tvåa någonstans, som man säger. Utan Nej. Det är ju välbeställd övre medelklass. De som ändå har råd att köpa en elbil för 500 000, de är ju tacksamma över att få en rabatt på 60-70 000 för att de gör det. Va? Så att väldigt mycket av de här stödsystemen har ju faktiskt gått till välbärgade. Ja, men så är det ju, och därför är subventioner till sådana här aktiviteter alltid väldigt svåra. Men när jag blev riktigt upprörd på den här regeringen, det var ju när man till och med höjde elskatten efter årsskiftet. Man höjer elskatten i en inflations, precis som vi pratade tidigare, i en inflationsdrivande situation. Och så säger man att ja, det var ju indexuppreglering, vi kan inte göra någonting. Ja, men så hjälplös får man inte vara. Alltså, vad har vi då en regering till? Alltså, om de bara går in och säger ja, skatterna ökar, det är index, vi gör inget. Då blev jag nästan förtvivlad. Och det är ju unikt också. Övriga, precis som du säger, övriga, många länder i Europa, de har i alla fall tittat sig omkring hur mår vår befolkning, hur mår våra företag, vad gör vi med det här? Tyskarna går ju väldigt långt, men de är väldigt rika. Norrmännen går också lite långt tillsammans, de är också väldigt rika. Men vi ska i alla fall inte ha en stat som skor sig på den här misären som elpriserna har blivit, tycker jag. Jag tycker det. Och det gör de nu? Det gör de ju nu, absolut. Och det finns ingen ursäkt, det finns tyvärr ingen ursäkt. Det är så illa. Och båda regeringarna har gjort det. Båda regeringarna de är lika illa. Ja, det är lika illa faktiskt.
Men du, det här att det har helt plötsligt blivit då så väldigt höga elpriser i Norrland, vad beror det på? Då håller man nu på att införa ett elområde utan att man har sagt det? För helt plötsligt har ju de fått skyhöga elräkningar. Ja, alltså från 33 öre till 3 kronor. Det där är ju lite intressant. Va? Det beror ju på, alltså vi har ju en myndighet, Svenska Kraftnät, som också är då det bolag som sköter de stora feta ledningarna som man ser när man åker liksom, med landsvägen oftast. Då ser man de där jätteledningarna. Och ja, de är ju inte mina vänner och jag är inte deras vän heller. De har ju under lång tid misskött sitt uppdrag. Så att här har vi haft kapacitet att föra över kraft norr-söder. Och nu när de har börjat sköta sitt uppdrag verkligen och göra det här, då syns det. Det syns faktiskt på elräkningen. Så det beror lite grann på att i södra Sverige får vi ju faktiskt lägre priser. Nu har fått lägre priser. Men det är klart att det påverkar i norra Sverige. Blir det dyrare priser i norra Sverige? Norra Sverige, ja. För att exporttrycket norr-söder blir väldigt högt. I och med att söder är så underbalanserat. Det är ju, vad är de säger, Jan, om elområde 4, det är Europas sämsta, va, med kraftbalanssynpunkt. Ja, när det gäller försörjningstrygghet, att du vet att du har den el du behöver, där är södra Sverige Europas sämsta region nu. Och det ökar ju då trycket på att vi ska föra över norr. Jag tror inte man i hemlighet har gjort något överenskommelse om ett elområde. Nej, men jag börjar ju fundera varför det bara helt plötsligt. Det var ju efter sommaren. Jo, men det är ju nu börjar Norrland också bli sånt att blåser det lite och så ska du exportera ganska mycket kraft söderut. Då får det effekt på priserna, då blir det dyrt. Men all el då som vi exporterar utanför i EU och alla utländska ägare av vindkraft till exempel, 67% kinesiska staten ungefär, och som dessutom behöver inte betala några skatter, de gör billiga och bra elavtal och så skattar de hemma. Är det bra för oss att vi ska? Ja, alltså, nu pratar ju du med en marknadsliberal person. Jag tycker ju om utländska investeringar i båda riktningar. Alltså, Sverige har ju investerat rätt kraftigt i Kina också, det ska man komma ihåg. Så jag är väl inte så bekymrad över det utländska ägandet i sig. Jag tror att det kan vara problematiskt när det gäller kärnkraft till exempel. Att man inte har ägare där som man liksom litar på säkerhetspolitiskt, om jag uttrycker mig så. Men när det gäller vindkraften så vet jag inte om jag tycker det är ett jätteproblem om de vill bygga vindkraft i Sverige. Är det inte farligt att en kinesisk, alltså en diktatur, kommer in i vårt elsystem? Ja, som sagt, beroende på kraftslag. Just vindkraft, jag tycker inte det. Jag har en avvikande mening där från många. Jag vet att det tas upp ibland, men jag ser inte det som ett problem. Och de får ju, det ska man komma ihåg, att vindkraften går ju inte lysande alla gånger. Därför att man har ju byggt så mycket. Så en del till att man har slutat bygga vindkraft, det tror jag. Och jag pratade med en marknadsanalytiker igår faktiskt, som var lite av samma åsikt. Att det är ju för att man ser inte att när vinden blåser blir priserna tillräckligt bra för att man ska tjäna pengar på det. Så det finns ju en inbyggd, och det är därför jag pratar om ett balanserat system. Det finns en inbyggd broms till att bygga hur mycket vindkraft som helst. Och det är ju det att om jag säger att jag bygger en vindkraftpark, men varje gång det blåser blir priserna 14 öre och jag behöver faktiskt 32 för att gå runt. Och då bygger man inte den vindkraftparken. Och det tror jag vi ser allt mer. Det har liksom slagit till nu en broms, eller hur? Ja, så är det ju. Och jag menar, det var ju någon radio, någon snyft reportage, och det är väl synd om den vindkraftsägaren, och han hade några snurror i Västra Götaland som nu sa att nu måste staten ge mig pengar, va? För att när det blåser så kostar faktiskt att köra vindkraft även om de är låga. Men han slog liksom hellre av då för att det inte skulle slita på vindkraftparken, för att priserna blev så låga, han tjänade inte pengar. Då vill han att staten ska gå in, och då säger jag att nej, det här är en kalkyl du har gjort, och staten ska absolut inte gå in i det här läget. Det är ju
bra att marknaden ändå ger dig signalen, bygg inte med vindkraft, för det är inte det kraftslaget vi behöver just nu. Och det tror jag kommer vi att se mer av. Mm. En lite dagsaktuell fråga när vi spelar in det här. Vattenfall har presenterat sitt årsbokslut och det visar sig att de tjänar ju oerhört mycket pengar på att tillverka el. Men sen har de väl sett en nollresultat, för de har blåst en fruktansvärt massa pengar på elhandel. Vet du någonting lite mer om vad det är de har ägnat sig åt? Nej, jag gör faktiskt inte det. Jag såg bara det som du sa nu. Men det hänger väl delvis samman med att de tvingas ju att säkra sin produktion av egen, och de här säkringarna har inte varit, alltså prissäkringarna har inte väl varit så lysande, tror jag. Så att jag tror att det är där, men jag vet faktiskt inte det. Det är en intressant fråga. Ja, jag vet inte heller, men jag kommer tillbaka till ett tidigare resonemang du förde. Antag att man har skrivit långpriskontrakt med till exempel under pappersbrukarna som inte bråkar så mycket på många år. Och sen har de prisnivåerna hamnat långt under det Vattenfall sen måste köpa el för att kunna leverera för. Ja, då får man ju en sån här effekt. Mm. Så är det för en hel del. Alltså, många av de här långa kontrakten, som de här power purchase agreement, de här långa kontrakten som framförallt vindkraften har ägnat sig åt, de lider av de här effekterna. Alltså, det funkar att göra så när du har någorlunda stabila och jämna prisnivåer, men när det blir som det har blivit nu, då även ett sånt kontrakt, det är någon som har tagit en risk i någon riktning. Så är det ju. Så det är inte bara det bra att men jag fick 40 öre för min el och kostnaden är 30. Ja, men priserna blev ju 3,20. Hur får du ihop det? Du ska ju leverera el då. Så att det är klart, det finns en massa sådana effekter. Och det är väl lite intressant i den här debatten. Vi har ju den här skånska gentlemannen som går ut och pratar om hur mycket storbolagen har tjänat pengar. Och det är därför vi måste ha en reglerad marknad med två priser och sådär. Det är ju inte så att till exempel Vattenfall bara tjänar på när det blir såna här, när marknaden ser ut som den gör. Jag menar, de tjänar ju visserligen elproduktion, då får bra betalt om de är osäkrade. Men har de säkrat sig så är de ju fast, då får de ju det som de har säkrat sig för. Så de tjänade ju med pengar när det var en stabil marknad på det sättet. När det var förutsägbart, skulle jag säga. Men jag har inte tittat på deras årsbokslut, så nu killgissar jag lite i radio. Vad heter det? Jag tänkte på det du var inne på förut. Alltså, dels det här med klåfingriga regeringar, men framförallt med myndigheter som inte klarar av att förhandla eller sköta sitt uppdrag och sådär. Och det där håller ju på att bli ett jätteproblem i Sverige. Och jag tittar också på Sveriges agerande gentemot EU. För om man tittar till exempel på Finland, så är de mycket mer effektiva än vad de får igenom, kanske samma beslut kan de få igenom ett eller två år före innan vi får igenom det. Och jag känner lite grann så här när det gäller elmarknaden och även andra områden, så vi liksom, även då fast man till exempel att det är okej att sänka skatterna, för det är helt okej vad jag har förstått enligt EUs regelverk. 10 andra länder har gjort det, men vi gör det inte. Nej. För EU säger att det är ju bra om ni prioriterar miljön också. Alltså att vi är så otroligt, lika så då när det blev ett då elområde mellan Danmark och Sverige. Då var ju Danmark som påpekade att det var en konkurrensnackdel och de skulle inleda en process. Och det behövde de aldrig, för regeringen, det var en borgerlig regering, de gav sig direkt. Svenska kraftnät fixa ett delområde utan att ens analysera vad det skulle bli. Det här är ju ett problem. Jag vet inte vilket jag besvarar först. Jag kanske går på tillståndsfrågan om myndigheterna först. Ja, gör det. För där är det ju, där har vi skapat en märklig kultur. Låt mig ta ett väldigt konkret exempel då. Om man ska bygga ledningar, elnät i Norge, så har den norska regeringen och den norska reglermyndigheten, de har bestämt sig för att elnäten är där de är på plats. De kan liksom inte fly. Så att i någon bemärkelse så går det att komma åt dem hela tiden. Det går att säga ajabaja och sådär. Så det finns en relation som gör att elnätsbolagen har i sitt intresse att göra det som är bra för kunderna och bra för samhället. Så man behöver inte jaga på dem hur mycket som helst. Och därför kan man lita på
bolagen när de säger att ja, men gräva ner, det blir väldigt dyrt. Bygga luftkabel, det är det vi borde göra. Och så har man sagt att just de här teknikvalen, de överlåter vi åt elnätsbolagen. Vi håller inte på att dra det här rätt. Och då går ju den processen mycket snabbare. Och så får man ju liksom lita på att det här trycket från medborgarna som bor där finns ändå. Så att om elnätsbolagen missbrukar den här möjligheten, då kommer man åt dem. Det är väl liksom lite det som är underliggande. I Sverige, så när vi ska bygga elnät, då säger en av aktörerna till mig, ja, vi vet ju att det blir ett och ett halvt års domstolsprocess när vi ska hålla på och krångla om teknikvalet. När vi redan från början vet att vi kan inte göra det här. Så det är liksom 1,5 år som går till spillo. Och det är ganska alltså just den här tanken, det tycker jag är typiskt svenskt. Att inte en gång för alla konstaterade, men nu är det så här och då får vi göra så. Sen det andra som jag kan bli irriterad på, det är en allmän politisk eller man ska säga medborgerlig sån här synpunkt, är att vi vill gärna använda kobolt och vi vill gärna använda sällsynta jordartsmetaller. Men de ska inte brytas i Sverige, för lokalt har de en miljöpåverkan. Och där är ju mer av den åsikten att vi har kanske världens effektivaste miljölagstiftning. Så om vi inte gör den allt så hård så att vi inte kan göra någonting alls. Men om vi istället gör den så att vi har gruvorna här, vi har företagen här, då har vi kontroll över miljökonsekvenserna på ett helt annat sätt. Så vill du använda en mobiltelefon, ja men acceptera att vi har en gruva i Sverige. Men det är ju... Där är vi ju långt. Det är långt dit. Det är långt dit, ja, att tänka det, så. Ja. Men det är så lätt liksom, varenda gruva, det är som den här småskaliga vattenkraften. Det är klart att om du går in och tittar på varenda enskilt småskaligt vattenkraftverk, då ser du ju att det har miljökonsekvenser, för det har det ju. Men i det stora hela så är det ju inte så stora miljökonsekvenser. Och vi kanske måste välja. Vi kan inte ha människor utan spår, så att säga. Mänsklig aktivitet lämnar alltid spår efter sig. Då måste vi bara diskutera, ja, vad är acceptabelt, vad är inte acceptabelt. Mm. Nu går jag igång lite grann här. Inom mitt område, och kärnkraften, det finns då ett internationellt organ som ibland sägs vara FN. Det är inte, men ett FN-liknande organ, IAEA. Internationella atomenergiorganet. De sätter upp en massa riktlinjer för hur man ska göra, och sen förväntar man sig då att medlemsländerna, typ Sverige, då använder de riktlinjerna när man skriver lag. Och i IAEAs riktlinjer är det väldigt tydligt och klart att man ska ha en inspektionsmyndighet, och syftet med det är inte att förhindra att det aldrig inträffar någonting negativt, utan syftet med det, deras uppgift, det är att se till att nyttan är mycket större än skadan och risken. Det ska göras en vettig avvägning där. Ska man hålla på med det här, så ska det vara så nyttigt att göra det så att det uppväger med god marginal de risker och de skador verksamheten orsakar. Men så står det inte i den svenska lagstiftningen, och så agerar inte den svenska myndigheten, utan de är mera inriktade på att se till att ingenting någonsin blir fel. Och lite grann så ser det ut i svensk miljölagstiftning också. Det finns liksom ingen avvägning mellan vad som är positivt och hur mycket nackdelar vi kan ta för att få det där positiva. Mm. Precis som det du är inne på. Mm. Ja, det saknas en rimlig avvägning mellan nytta och kostnad. Sen är det väl, alltså jag är ju en stor vän av kärnkraft som jag har hört redan, men jag tycker också att det är väldigt viktigt att man är på tårna när det gäller riskerna och sådär. Men det uppfattar jag att vi är. Så att jag har lite... Alltså jag blir lite bekymrad om det nu skulle visa sig att det blir jättesvårt att bygga de här små och medelstora reaktorerna i Sverige. Då blir jag riktigt bekymrad, för att då vet jag inte var vi är på väg. Då kommer vi få ett samhälle där vi inte kan göra någonting. Det kanske någon ur miljösynpunkt vill ha någonstans. Men jag räknar mig till en gröna rörelse, jag räknar mig till miljövän. Och jag vill nog ha en avvägning mellan nyttan. Här kan jag se en problematik om du drar ut det hela över tid. Därför att antag nu att nu har du en viss nivå på din säkerhet i din anläggning här. Och sen kommer en ny kul teknisk grej som man kan inse då att det där borde göra det hela ännu säkrare och bättre och effektivare. Men just när du ska införa det, då har du ju inte lika mycket erfarenhet.
du måste ju ta en chansning lite grann. Det kan ju hända att det är någonting som du inte vet, va? Så att när du inför den nya tekniken under en begränsad tid så har du inte lika mycket bevisad säkerhet tills du har kört där ett tag och sett att jo, men det här funkade och det funkade ju bättre och så. Om du nu har en lagstiftning eller regelverk som säger du får aldrig någonsin sänka nivån, inte ens temporärt, inte ens i syfte att kunna komma till ett ännu bättre tillstånd i framtiden, då stannar man där man står. Och det där kan vi se rätt mycket inom kärnkraften. Att du byggde grejen här på 70-talet. Om du tar, nu har pumpen gått sönder. Om du går och tillverkar en exakt kopia av en pump från 70-talet, ja, då är det bara att sätta dit den. Men om du istället säger ja, men det har hänt en del på 50 år på pumpfronten, vill jag hinna en ny pump? Ja visst, ja, men då ryker det kanske 10 miljoner kronor i att bevisa att den där pumpen är minst lika bra då. Och vad slutar det med? Ja, att man håller kvar gammal teknik, för då slipper man en massa kostnader och problem med att bevisa att de nya grejerna håller måttet. Så man hamnar ganska lätt i situationen att vi har en lagstiftning för att hålla upp säkerheten som på lång sikt faktiskt sänker vår möjlighet att bli duktigare i framtiden. Mm. Jag vet inte om det är ett generellt problem, för det känns som väldigt svenskt det du beskrev. Det är ett svenskt problem. Det finns lite grann sånt i andra länder också. Framförallt i Tyskland har det varit ett stort problem. Mm. Men visst, vi har den situationen att det kostar väldigt mycket att införa ny teknik. Mm. Det är till och med så att man håller igång gamla firmer som tillverkar reläer, det vill säga strömbrytarteknik från 70-talet, istället för att köpa in enkla grejer som du kan köpa på Kjell & Company för några 10 år ungefär. Därför att det skulle kosta miljoner att kvalificera och få tillståndet att använda den nya tekniken. Ja, det vore intressant att tänka samma tanke när det gäller flygplan till exempel. Att du får aldrig göra dem bättre. Utan vi måste ha kvar 70-talstekniken. Det är en intressant tanke. Det är första gången jag hör någon berätta det här. Men jag tycker det är spännande och jag tror det ju. Alltså, min känsla är att det är verkligen som du beskriver. Och det är verkligen inte bra i en tid när vi behöver teknikutveckling. Nej, och där behöver vi ett tänkande och lagstiftning och regelverk där man gör en vettig avvägning mellan värde och kostnad då. Men hur får du till det då? För att, jag menar, och nu har jag ju lite erfarenhet av myndigheter, jobbat själv några får man väl säga. Alltså min uppfattning är att svenska myndigheter är väldigt politiserade, de är väldigt rädda, och det är ju allmänhet bättre som myndighet att ligga lågt och hålla verksamheten där vi är nu än att tänka nytt. Så hur får du till det här? Det här är ganska svårt alltså. Ja, jag påstår inte att jag kan få till det. Jag brukar ju säga att i samhället har vi har tappat intresset av att göra rätt. Nu är det viktigare att inte göra fel. Ja, så är det ju. Och det är inte samma sak. Det är inte samma sak. Men då skulle ju du faktiskt vara, om jag blev minister så skulle ju du stödja att jag hyrde in kanadensare och finnar och fixa kärnkraftssidan på myndigheterna. Jag har redan föreslagit det till ledande svenska politiker. Ja. Ja, jag har föreslagit att vi ska börja på att jobba med att acceptera andra länders bedömningar. Mm. Om nu den finska strålsäkerhetsmyndigheten har sagt att den här prylen duger att köra i Finland. Det är inte troligt att de har gjort ett så dåligt jobb att det inte duger att använda samma pryl i Sverige. Nej. Så att samarbeta med andra länder som vi bedömer vara trovärdiga, det är ett sätt att bli duktigare själva än att vi ska göra allt själv. Mm. Ja, och snabba upp allting också. Ja, visst. Mycket klokt. Mm. Såg ni Bahnhofs vd på Aktuellt här förra veckan, tror jag det var? Som vill bygga i ett litet mobilt kärnkraftverk i Värtan. Det är väl inte så dum idé? Nej, alltså det där är ju mycket smartare än man tror. För att det finns ju ett kärnkraftverk i Stockholm, i Ågesta ju. Och det, där var ju tanken både el och värme. Och det är ju oerhört smart när det gäller just kärnkraft, eftersom det blir så mycket varmvatten. Och fjärrvärme är ju bara, det är ju att koka varmvatten och skicka runt i rör. Så att det finns jättemycket som är smart med det. Jag vet inte hur Helsingfors har gjort, men de pratar väl om att bygga kärnkraft bara för värme, tror jag.
Ja, i Finland har du situationen att de har ju mycket mer koldioxidutsläpp än vi, framförallt från, numera då, från sin fjärrvärme. Mm. Och de har konstaterat att ja, kan vi hitta på något annat sätt att göra lagom mycket värme och lite el i ganska liten skala då? Ja, små kärnkraftverk, kanske inte är så dumt. Och de fick ju till och med finska miljöpartiet att svänga, så de är ju pro-kärnkraft nu för den finska fjärrvärmens skull. Mm. Jo, så det är ganska logiskt. Det är inte alls så tokigt som en del tycker. Jag tyckte det var smart. Ja, det är väldigt smart. Det är väldigt smart. Och i någon bemärkelse så måste man ju ändå säga att kärnkraften är bättre än att hålla på med bio som vi har som alternativ. Därför att det är ändå så att då måste du göra som Stockholm Exergi, då måste du ta hand om utsläppen fortfarande, CO2-utsläppen, annars släpper du ut mer. Så att som bryggningsteknologi de närmaste 150 åren, då tror jag på småskalig kärnkraftverk här och där. Faktiskt. Det tror jag norrlänningarna tycker är mer rättvist också. Med tanke, du var ju inne på miljölagstiftningen, med tanke på att det finns A, B och C-människor. Mm. Och A-människor, det är de som bor runt Mälardalen, de behöver inga vindkraft. C-människor, det är hela Norrland. Och så delar av Östra Götaland. Mm. Så att, jag menar, de är ju helt fria. Och om man tänker på en Farman Bar, han sa ju, det är så bra med vindkraft, men absolut inte i Nacka. Nej. Så jag menar, det måste ju vara någon som helst konsekvens, tycker jag, liksom rättvisa över Sverige. Ja, förlåt att jag avbryter, men jag bara säger det, att jag tror nästa stora konflikt, det är just hur vi ska använda marken. Och då är ju vindkraft tar mycket mark, kärnkraft tar väldigt lite mark per producerad enhet. Och det tror jag kommer att bli väldigt avgörande, vad vi kan och inte kan göra. Mats, är det någonting, en fråga du hade velat få som vi inte har varit igång på än? Ja, det var det faktiskt. Jag hade gärna velat prata om den viktigaste myndigheten och dess roll och vad de inte gör bra. Svenska kraftnät. Men nu har vi inte pratat om det, så det får bli ett annat tillfälle. Nej, nu släpper vi loss det. Säg nu, vad är deras största problem? Ja, men största problemet är att de har en stor kompetens. De har jättemycket duktiga människor. Men det går inte att ha någon form av sammanblandning av myndighet och systemoperatör och nätbolag. Vi såg ju hela den här Ygeman-affären där man gav beredskapspengar från ena handen för att täcka att man hade gjort bort sig med den andra handen. Alltså hela det där är en cirkus. Och här finns det så mycket att göra. Vi skulle behöva minst en timme till för att prata om det. Så jag stannar där. Jag säger bara, det finns mycket att prata om Svenska kraftnät och hur vi skulle behöva omorganisera den biten för att elmarknaden ska fungera i framtiden. Men det kan jag svara på direkten. Ett bolag som kör befintligt stamnät, ett annat som bygger nytt, och de legala sidan, den får man ta i särskild ordning, en tredje organisation, så att man inte har någon som både spelar och är domare samtidigt ute på fotbollsplanen. Mm. Så den tredelningen skulle jag vilja se. Ja, en tredelning skulle jag vilja säga. Lite annorlunda än du, men ganska nära. En tredelning och att man plockar in då VD:er från industrin. Du behöver någon som kan bygga nät. Du behöver en galen ingenjör som vill bygga elnät som tusan de närmaste 30 åren. Det är det du behöver i toppen. Inte någon byråkrat från ett departement. Det är liksom feltänkt. Politisk tjänsteman. De kan i och för sig vara bra. Men inte på men de är väldigt många nu. Ja, och på att driva företag är väl inte, det är väl inte styrkan att man har varit politisk tjänsteman, tänker jag. Det tror jag vi kan enas om. Absolut. Och då tar vi och stänger butiken med de kloka orden från Mats. Tack för att du kom till podden. Tack. Det var trevligt att vara här.